34 07. Så har vi den här A och B nu då, som ni ser här. Så har jag teorikurs, antal lektioner. Jag tror det är lite för lite. Skulle kunna göra den lite större så att ni ser. 14 kanske kan vi titta. Så, nu kanske det är lite större. Sen här är det. Okej, teorikurs är 1200 antal lektioner, det beror på dig. Och sen pris per lektioner, per lektion är 600. Och sen vi har summa där. Vad är frågan? Vad bör B4 visa om du matar in 8 i B2? Då matar vi en bit 8 där. Den visar ingenting. Men om vi tar en formel då, är lika med den först teori och sen vi skulle ha 600 multiplicerat med hur många lektioner har vi? Den skulle visas 6000. Vilken formel bör finnas bakom B4? Och den står här. B1 plus B3 plus, nej, multiplicerat med B2. Så har vi det. Så den här gången är den. Och sen adderar vi den. Så den säger så. Okej, och sen C, skriv in text, tal och formulera ett kalkylblad och beräkna summan. Det har vi gjort redan. Så här skulle man göra i kalkylblad.